Hej allihopa! Detta är en annan del av Autodoc-företagets videotutorial om att byta bildelar. I denna video kommer vi att visa dig hur du byter bromsskivor Volkswagen Golf 3 själv. Lossa på hjulmonteringens bultar. Ta bort de främre hjulen. Använd häx nummer 6. Skruva loss bromsokets fästelement. Avlägsna bromsoket. Använd en stjärnskruvmejsel. Skruva loss bromsskivans fästbultar och ta bort det. Installera bromsskivan och säkra den. Använd en stjärnskruvmejsel. Installera bromsoket och justera den. Använd häx nummer 6. Tack för att du tittar på vår instruktionsvideo. Prenumerera på Autodocs kanal och missa inga nya videoklipp. Om du gillade den här, tryck på gilla-knappen och dela den med dina vänner. Ha en trevlig dag. Mm.